Nära till stranden, nära till bullar. Uff, det blir bra det här. Wang wang. Wang wang. Dag 3, 4, 3. Dag 3. Jag börjar tappa uppfattning om vad jag vloggar om egentligen. Vi bara lever. Jag vet inte hur mycket man liksom uppdaterar på en liten solsemester nu. Inte filma varje måltid, varje dricka. Men nu sitter vi i alla fall på ett litet café och dricker kaffe. Sikt över stranden, klockan är 4-ish. Titta ner på folk. Så där då, då ska vi gå och bada. Ja. Sen om en halvtimme så har vi hyrt skotrar, då ska vi ut och brumma på bomba. Eller jetskis heter det. Nu har vi köpt nya väskor också, såna här vattentäta. Då kan vi bada med våra grejer. Ja. Man måste ju ta med sig elektronik ut på vattnet. Ja. Man måste kunna snapchata när man är ute i vattnet. Det är varmt som fan. Men det är inte, ja, just nu är det full sol. Därför blir det en montagedags. Vad gör du nu?
Jävla ont. Vi är inte tränade för det här. Och jag bara... Jag dör i fred. Det här var fan nice. Bam, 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 bam.